Det var ju så att Cornelis, han var inbjuden som gästartist till Opp och Poppa på Skansen, Sveriges Radios popbandstävling. Och han fick lite hybris för att det var en ung publik och han visste inte riktigt hur han skulle förfara. Då skrev han en visa på den där gamla historien då, om hönan Agda. Han sörjde det lite grann sen, för att han sa, jag har skrivit så mycket vackert. Och var jag än kommer ska de höra hönan Agda. Men den är ju ett tidsdokument, så där kör vi den. Vill ni vara med så häng på. Jag ska be att få ställa upp med en visa om en tupp som var gammal och utsliten, impotent och väderbiten. Hönsen klagade och gnällde att han då mig tillfredsställde. De skrev på en petition, det var tupp för tidspension. Vi vill ha en tupp med sting. Den vi har, han är ju ding. Saknar lust och energi, saknar allt vi är förtjusta i. Skaffa oss en ny bemanning, annars fixar vi häggstanning. Säg nu till ett och sätt fart, vi blir desperata snart. Gamla tuppen fick nog och for, dit där inga hönor bor. Ingen grät när han får hädan, en ny tupp var ordnad redan. Hönsen var så nyfikna så, men det var lång leveranstid på. Men han fann sig i sin lott, för han väntar på något gott. Tänk när tuppen äntligen kom, hönsen blev som galna då. Vilken kam han har, den står den. Vilken näbb, den är nog hård den. Hönsen flängde om i yran, tuppen hade ett bestyr han. Men som han var frisk och sund, fick vart hönsen kärleksstund. Men lilla söta hönan Agda, hon blev blåst på ovans Agda. Tuppen skulle just hoppa på henne, Agda blinkar ögonvråna. Men det blev ej som Agda trodde, tuppen bara stod och glodde. Tills han plötsligt med snärt slet en fjäder ur hennes stjärt. Agdas blod i pulsen brände, hon stod still men inget hände. Flera veckor efter den dagen var hon den enda oskulden i hagen. Varje dag i alla väder ryckte tuppen utan fjäder. Och en dag det synd och skam, titt Agdas rumpa fram. Agdas skämdes och grät och kött, var gång tuppen en fjädersnöt. Och en dag blev det för mycket, Agdas väg för det inre trycket. För sorgen och kärlekskvalen, och nästa gång hon blev Agda galen. Hon skrek ut i falsett, hörru du din jävla sprätt som. Nu vill jag ha ett ärligt svar, varför mina fjädrar tar. Varför nobbar du mig ett kör, det är du med de andra hönsen gör. Tuppen svarade smått funerat, du, jag älskar dig passionerat. Allt du ber om det ska du få, men jag vill ha dig naken då. Tack ska ni ha. Jag hoppas att jag heter Sten.